spelar vi in. Sådär. Då var det dags för genomgång för Comom 02. Så nu har ni då testat på objektorientering. För vissa av er misstänker det då första gången. För andra som kanske programmerat förut så är det här det man är vana vid att alltid göra. Och några har nog testat på det innan och bara lite uppfriskning vad det här är. Så jag tror det är rätt så stor bredd på var ni befinner er i den här resan någonstans. Hoppas det gick bra med första kursmomentet. Att ni gillade uppgiften. Den är ju helt ny. Det har varit problem med uppgifterna. Här kommer om 01 till 03 tidigare år. Det har inte varit så bra. Men det känns som det funkar bättre i år med hjärtsuppgiften. Så vad vi ska prata om denna veckan och lära oss. Vi ska då gå steget längre med klasser och objekt. Så vi ska göra det lite mer avancerat, mer komplicerat. Nu har vi ju då gjort en klass och i den har vi då definierat alla våra attribut och alla våra metoder. Denna veckan ska vi då kolla på hur vi kan ärva funktionalitet och attribut från en klass till en annan. Så vi inte ska behöva skriva samma kod flera gånger. Så här har vi ett exempel på det. Typ, vi har en bil. Och den då kan vi specialisera funktionaliteten lite mellan en tvåhjulsdriven och en fyrhjulsdriven. Och sen under det kan man då specificera att den ena är Ford Bronco och den andra Ford Explorer. Så det är då saker som skiljer, men de ändå då saker gemensamt uppåt. Så för varje steg vi går ner så ska någonting vara lite mer speciellt jämfört med relationen ovanför. Vi ska kolla mer på klassdiagram. Ska vi göra. Så då hur vi kan de här nya sakerna vi lär oss, objektorienteringen, hur kan vi då visa dem i våra klassdiagram också? Måste vi lära oss. Och så fortsätter vi med lite mer flask och den här gången så ska vi kolla på hur man kan göra post requests, alltså skicka data till vår server. Ska det handla om. Och sen även session, hur vi sparar data mellan requests. Det är något ni kanske inte direkt tänkte på eller märkte av när ni gjorde Comom 01. För då behöver vi inte spara någonting. Varje gång vi laddade om sidan så hade vi hårdkodat all data eller så bara slumpade fram ett nytt värde. Vi brydde oss inte om. Vi hade inget steg och sen laddade vi om sidan för att förändra det steget på något sätt. Utan vi bara alltid om från noll. Men i detta kursmomentet så ska vi då behöver vi spara data mellan våra requests. Och det funkar lite speciellt på studentservern. Så då behöver vi använda oss av session för att spara det. Jag tror, ni som läser campus distans, Mikael pratade lite om det i webbtech-kursen. Kanske, tror jag. Jag gjorde det förr i tiden i alla fall. Så ni kommer känna igen det. Det är väl övningarna. Uppgifter, så har vi en till labb. Fortsätta med mer objektorientering. Kommer det vara där. Ja. Jag kommer på onsdag så kommer Marie hålla föreläsning där hon går igenom flask. Så håller jag bara genomgången idag. Så, ja. Spännande. Sen den stora uppgiften så ska ni fortsätta med Yahtzee del 2 då. Och här kommer kanske se lite läskigt ut när vi ser fina bilden som är här. Det här ska ni lägga till. Make inte så mycket sens än så länge, men det är tanken att vi ska när denna genomgången är slut så ska ni kunna läsa det här. Förstå det. Det ser läskigare ut än vad det är. Det är inte så mycket kod som ska ligga bakom här. Det är bara att vi ska ha väldigt många olika. Eller vi ska ha många klasser om man inte så mycket i dem. Kan vi säga. Med tanke att vi ska lägga till regler till vårt Yahtzee. Så med regler menar man då sätt att få poäng. Så Yahtzee så kan du ju få. När du slår till dina tärningar så kan du välja okej, vad vill du ha poäng för. Så då kan du antingen vara att ja, men jag vill ha poäng för alla ettorna, alla tvåorna, alla treorna. Så alla de här, same value rule. Det är tanken att det ska finnas en klass. Jag undrar om vi ska gå in där senare, kanske bättre i och för sig. Ja, vi kan ta det snabbt nu. Men så vi ska ha då en regel, en klass för varje sån regel. Alla ettan, alla två, tre, fyra, fem och sex. Och de i sin tur kommer att ha då någon funktionssätt som funkar gemensamt. Så ska finnas en klass som de ärver utav. Och sen skriver de andra sätten upp för poäng. Då skriver vi då att man får tre
av en typ tärningar. Sen finns det en för att man har fyra likadana tärningar. Sen finns small straight, alltså 1, 2, 3, 4, 5 eller 2, 3, 4, 5, 6. Full house, det är ju att man får kåk, heter det på svenska, så att man har ett par och en triss. Large straight, det var då att 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej. 1, 2, 3, 4, 5 är det. Och small straight är 1, 2, 3, 4 eller 2, 3, 4, 5. Ja, ska nog sexa också. Ja. Fyra tärningar som är stege. Fem tärningar som är stege. Yahtzee. Det är väl att man slår alla tärningar samma sak. Så typ alla eller sexa eller alla fem och så vidare. Och sen har vi chans som är att man bara slår, tar summan av alla tärningar. Så är sån här klass. Ett objekt av en sån här klass ska då hantera hur många poäng en hand är värd. Så kan vi se då att det finns en points-metod i varje här som tar emot en hand. Så in i ett sånt här full house-objekt ska man skicka in en hand och så ska den returnera hur många poäng man får med den handen. Så om man inte har en full house, då får man 0 poäng. För så är det ju att Yahtzee måste du välja ett regel att så poäng ge från den handen du har när du har slått dina 3 gånger. Men om du inte uppnår kraven som finns, då får du 0 poäng. Så antingen här får du 0 poäng eller får du 50 eller 40 poäng, en sån är värd om man har en kåk kanske. Kommer att stå längre ner. Så varje sån här klass ska ha en points-metod som returnerar hur många poäng en hand är värd. Och så i points så ska då den metoden ska då räkna ut efter regelverket som finns för den regeln. Så small straight, den ska bara returnera poäng om det faktiskt finns en liten stege i handen. Som vi har 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 eller 4 till exempel då. Uppnås inte det, ja, men då ska den returnera 0 som värde. Name ska bara innehålla namnet på regeln i, inte camel case som är vanlig text. Så här finns då beskrivning av de olika sakerna. Jag tror det är lättare att komma tillbaka till detta slutet av genomgången. Nu är lite mer koll på vad det är och hur det funkar. Igen finns det krav för alla och krav för individuellt. Så krav för alla. Ska ni då börja med kopiera i Yahtzee 1 till Yahtzee 2. Sen ska ni implementera nya metoder i die- och handklassen. Jag tror det är en i varje bara. Eller två i hand kanske. Sen ska ni göra egna klassdiagram för die och hand. Då ska ni lägga till med nya metoderna här. Och sen så ska ni också då lägga till relationen som finns mellan tärningar och hand. Som vi mer kommer att prata om idag. Och där finns då ett förslag på vilken sida ni kan använda för att skapa sådana här klassdiagram. Draw.io. Sen ska ni lägga till ett test för, eller ni ska lägga till en testfil. Nej, ni ska lägga till test för den nya metoden i die. Då testa nya equal-metoden. Och sen ska ni också skriva tester för handklassen. Och sen ska ni implementera nya rule-klassdiagrammet här ovanför. Det är det ni ska, alla ska göra. Sen ensamt då ska ni göra att nej, vid menyvalet R, efter tärningen visats, så ska användaren kunna välja regel som man vill då poäng, ta poäng för från regellistan där. Och krav i grupp, ni ska göra samma sak fast då på flask. Men även för att ni ska få komma in lite i session, för det kommer att vara mer med session nästa vecka. Så ska ni också visa tärningarna ni slog på föregående slag. Och sen då tärningarna man gör denna rundan. Och sen så här ska ni skriva ut alla reglerna som finns. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 of a kind, full house och så vidare. Och så ska man kunna välja en av dessa. Så om vi ser här att det finns två ettor i tärningarna. Då kan vi se att om man använder regeln once så kommer man få 2 poäng. Använder man regeln för fyror så kommer man få 4 poäng för att det finns på en fyra. Och så vidare. Inga three of a kind, full house, small straight. Och som en chans då så blir det 17 poäng för att man då summerar alla i handen. Så ska man välja en här, klicka score och då ska denna ökas sen när man kommer tillbaka till nästa vy.
Så nu har vi redan valt, på något sätt har vi fått upp 6 poäng. Det borde vara 2-3 år, gissar jag på, att vi valde förra. Så då har vi 6 poäng. Så om vi nu hade valt once, så när vi laddar om sidan, då ska den visa 8. För 2 plus 6 då. Ni som jobbar själva, om ni kommer att få lära dem med flask. Det finns ingenting i uppgifter för er med flask. Men ni är ju lika... Ni kan ju också kolla igenom övningarna som finns på flask. Om vi säger så. Det finns ju ingen som stoppar er från att göra det. Så ni har lika mycket möjlighet att lära er flask som de som jobbar i grupp har. Bara att det finns inga uppgifter där ni måste göra det. Förutom då i projektet som kursen avslutas med. Där finns det som extra uppgift att göra med flask. Så där kan man också då få poäng för det. Och det var det. Så det här är ett formulär. Döljer sig i bakgrunden där. Och där förklarar då hur det ska funka. Och det är hur långt vi tar Yatzy denna veckan. Så nästa vecka så ska ni lägga till en scoreboard. Så nu här kan man välja samma regel flera gånger. Det finns ingenting som hindrar en från att välja chans flera gånger rad. Men i riktigt Yatzy så kan man bara använda en regel en gång. Sen måste du ta en annan regel. Så det ska vi då införa med vår scoreboard. Som håller koll på hur många poäng man fick för varje regel. Och om man redan har använt regeln eller inte. Om man då ska kunna använda den igen och så vidare. Och så ska man kunna slå om tärningar också. Så man ska max kunna slå dem. Vad är det? 3 försök har man på sig. Och sen måste man välja en regel. Då blir det nästa vecka. Så, ska se om någon med, fråga med kopieringskommando. Om det är... Frågan var, använder man detta kommandot för att kopiera från 01 till 02? Nästan, flyga till R. Så, detta kommandot kan man använda för att kopiera från Yatzy 1 till Yatzy 2. Måste med minus R för att den ska vara mappa runt en fil man kopierar. Har du något tips på vilka delar som kan vara bra att dela upp oss mellan i gruppen och vilka delar som kan vara bra att parprogrammera? De nya metoderna för die och hand så kan man ju ta en varsin. Kan man göra. Equal är kanske lite svårare. Men där kan man ju ta en varsin. Sen när det gäller reglerna, då tror jag det är bra att man börjar gemensamt. Så detta ska vara en abstrakt klass kallas det. Så det är lite italics är det här namnet i, men det är svårt att se på den här bilden ser jag nu. Men så alla dessa klasserna här, de ska utgå från den. Så jag tror jag hade börjat med att försöka skapa den gemensamt. Och sen den och en av dessa här. Sen när man har gjort det så man kommer in i och båda två är med på okay, vad är det vi ska göra, hur ska funktionaliteten, hur ska allting hänga ihop. Sen när man har gjort det, då hade jag tänkt mig att man kanske delar upp så man gör en gör två och den andra gör tre då. Och sen när ni gör det så tar ni och delar upp dessa så ni gör då några var. Det skulle jag säga en bra uppdelning för det ja. Mm. Sen när det kommer till flaskdelen, då hade jag kanske delat ut det så att en fixar formuläret för att visa detta och den andra fixar hantera för att visa föregående handen man slog. Något sånt hade jag nu kört på som uppdelning. Och sen har det ju sagt testerna och rita klassdiagrammet. Rita klassdiagrammet kan man göra nu med tillsammans testerna. Ja, dela dem på hälften eller gör en var och sen dela de andra på hälften. Typ något sånt. Har jag satsat på. Bra. Så, då tänkte jag prata om vad är arv? Jag tror jag har nämnt det lite förra veckan kanske. Men arv är ett sätt för oss att specialisera funktionalitet. Och som jag nämnde här med att vi har en bil.
det då. Vi förväntar att det finns en viss generell funktionalitet. Vi har en motor, den kan köra, den kan backa. Vi har ett antal hjul. Men sen skiljer sig saker då lite mellan om det är en tvåhjulsdriven eller en fyrhjulsdriven. Motorn fungerar kanske på lite annorlunda sätt, men det finns fortfarande en motor som vi förväntar oss. Och sen fyrhjulsdriven, då kan det då finnas olika modeller och versioner till den. Så då kan vi då specialisera det ett steg till att vi har ändå Ford Bronco version som funkar på något sätt och en Ford Explorer funkar på ett annat sätt. Och det här då syftet med ARV, att vi ska kunna ta funktionalitet från en klass och så säga, ja men i denna klassen här, då vill vi utgå från det, men sen så vill vi bara kunna ändra på lite saker eller lägga till saker, men vi vill fortfarande kvar det som fanns där uppe. Och detta kallar vi då ARV eller inheritance. Så då brukar vi säga att vi utgår från en basklass och sen så får vi en subklass. Så här är car, en basklass, och two-wheel drive och four-wheel drive är subklasser. Och här blir four-wheel drive en basklass till Ford Bronco och Ford Explorer som blir subklasser. Och ARV är bland det ett av de väldigt kraftfulla verktygen vi har i objektorientering, men det också kan komplicera saker väldigt snabbt. Så man ska vara lite försiktig när man använder sig av det. Så om vi kollar på hur koden vi hade, eller det vi hade förra veckan med vårt konto. Där. Så hade vi ju ett konto, det skulle vara en bank, där vi hade en balans, ägare, interest. Vi kan ta ut pengar, kan sätta in pengar, räkna ut en interest. Men det ska vara där, inte där. Den var då statisk, var den metoden. Så. Det finns ju såklart många typer. Det finns många typer utav konton såklart. Vi har sparkonton, räntekonton, ISK-konton, fondkonton, lånekonton. Det finns mycket som helst. Men de flesta har de har något som funkar gemensamt. Alla de typerna av kontorna. Vi måste ju kunna sätta in pengar på något sätt. Vi måste kunna ta ut pengar på något sätt. Det är rätt så bra grundfunktionalitet. Men sen kanske några funkar lite annorlunda. Det finns kanske några extra krav i någon av klasserna. Medan någon så ska det bara, ja, men vissa funkar exakt som det gör för vårt vanliga konto. Att vi bara tar väck och vi lägger in pengar. Men i vissa andra så kanske det då finns någon slags begränsning av hur många gånger får vi sätta in pengar eller ta ut pengar. Kostar det någonting att sätta ut eller ta in pengar? Då blir det en specialisering ovanpå vårt baskoncept eller basklass kan vi säga. Så ett exempel är ett checking account. Inte så vanligt i Sverige, men förr i tiden och i USA används det fortfarande en hel del. Ett checking account, då är det hela en grej med att du har ett visst antal gratis uttag du kan göra. Och när du har gjort de uttagen så kostar det pengar för att ta ut nya pengar. Så då vill vi ju fortfarande kunna sätta in och ta ut pengar. Men varenda gång vi tar ut pengar, då måste vi ju kolla, okay, hur många gånger har vi tagit ut. Har de gjort det över sin gräns, ja, men då kommer vi dra en avgift från deras summa också. Så vi specialiserar det hela ett steg. Fråga i chatten. Jag har läst igenom litteraturen du länkade och jag kanske har missförstått det, men där står att man inte ska ha till exempel två eller fyrhjulsdriven som underklasser eftersom det är compositional relation. Men till exempel Ford hade funkat. Hur vet vi vad som är rätt? Ja, det här är exemplet som är med car och two-wheel drive och four-wheel drive. Det funkar olika bra beroende på hur vi väljer att implementera det och om vi pratar konceptuellt eller implementation eller hur djupt vi ska gå i all funktionalitet. Så jag skulle nu säga att om vi skulle göra en så, vad säger man, verklighetstrogen implementation som möjligt med alla delar som finns, då hade vi nog kunnat passa bra med en basklass och en subklass som det här. Medan om vi när vi implementerar en bil i en datorn, då gör vi ju inte exakt allt som finns i verkligheten. Då kan vi konceptualisera vissa saker, vi kan generalisera och sådär. Så då hade det funkat bättre med komposition, som jag kommer att prata mer om sen.
Medan när vi nu pratar mer konceptuellt som jag gör här, att vi tänker att vi har en bil och så skiljer vi den så här lite och så här, då funkar det också med arv. Så det beror mycket på hur man lägger upp det. Och så är det ofta när det gäller just arv. Många säger ju att vi ska inte använda arv för de tycker att det blir för lätt att göra fel och göra misstag. Så därför tycker de att man alltid ska använda sig av komposition istället. Så det är en fråga det inte finns ett exakt rätt svar på, skulle jag säga. Bra. Så vi ska ha ett checking account. Och om vi då säger att vi ska ärva från vårt konto. Vi vill ha en viss del som är samma. Och viss del som skiljer sig. Så då vill vi bara definiera vad är det som är nytt med vårt nya checking account. Så vi påbörjar en ny klass här. Vi tar checking account. Och det går att se vad som står där typ. Perfekt. Så där sa vi då. Checking account. Vi ska ha ett visst antal gratis uttag. Och efter vi gjort det, då ska det kosta att göra fler uttag. Så vad behöver vi ha för information då? Vi behöver ju veta hur många gånger är tillåt. Hur många är gratis. Det behöver vi reda på något sätt. Vi behöver reda på något sätt. Vad är straffavgiften om man gör det för ofta. Eller gör det för många gånger. Och vi behöver på något sätt ha reda på för varje konto hur många gånger har det kontot gjort det, hur många gånger har det kontot gjort det, hur många gånger har det kontot gjort det. Det ska ju vara då individuellt för varje konto vi har. Så. Ska vi börja med. Vi kan börja med hur många tillåtna försök man får. Vad ska vi då på den till? Free transactions kanske. Vårt konto ska ju ha summa pengar, ägare och interest också. Men i och med att vi redan definierat det här och vi ska utnyttja arv, då vill vi inte behöva definiera om det i denna, utan då förutsätter vi att vi kan se att med denna klassen är vi härifrån och då vet vi att då har vi allting som finns här plus det som finns här. Så free transactions, då bestämmer oss, ska det vara individuellt för kontorna eller ska vi säga att alla sådana här konton, de har en gräns. Om vi då ska säga att alla konton har en gemensam gräns, då gör vi det här till statiskt. Medan om vi vill att vända konto ska kunna ha en olika gränser, kanske beroende på hur mycket pengar man har på insatt på banken, så får du fler försök på det hela. Du får fler gratis transaktioner. Medan om du har lite pengar så är de inte lika snälla mot dig. Så då får du inte göra lika många. Jag gillar att det ska vara lika för alla. Så jag tycker vi gör det till ett statiskt attribut. Det kan vara ett heltal. Så alla konton har 3 gratis till exempel. Eller 4. Sen kan vi ta avgiften. Där kan vi också köra att det ska vara gemensamt för alla. Så det ska finnas ett statiskt attribut som heter fi. Som det är. När de då gjort sina gratis, vad kostar det sen när de gör en transaktion efter? Nästa sak var ju då är ju hur många för varje konto. Så mitt konto, hur många utdrag jag har gjort. Hur många har ni gjort på alla era konton? Så här passar det ju inte längre med statiska attribut i och med att vi behöver veta det per konto eller per instans, om vi säger så. Så denna kan heta number transactions. Det kan vara ett heltal. Ja, typ så. Sen så ska du då få summa ägare och interest här bortifrån. Men det är typ det, den datan som då skiljer sig från vårt vanliga konto. Där att vi har ett antal gratis transaktioner, sen har vi en avgift och sen då hur många har vi gjort på just ett specifikt konto, en instans. Sen sa jag ju det att vi behöver inte
saker som redan finns i denna klassen som vi också vill ha i denna, de behöver vi inte rita på detta klassdiagrammet. Egentligen. Men nu vill vi ju ändra på hur withdraw-metoden ska funka. Så den ska inte ha samma implementation som i denna klassen. För här i denna klassen så måste vi ju ta i aktning de här transaktionsbegränsningarna som finns. Så då är det därför måste vi skriva med just withdraw för att den ska få en egen implementation i denna klassen. Så här skriver vi withdraw. Ja, och sen så var det massa saker som vi inte har skrivit. Jag tror det var allt jag tänkte. Så kan vi göra sådär. Så. Och då har vi ritat oss en till klass. Så båda dessa kommer innehålla withdraw, men denna kommer lite speciell. Och vi, härifrån kommer vi fortfarande komma åt de metoderna. Men här har vi då en egen withdraw-metod. Detta här kallas överskuggning. När vi har metod med samma namn i vår basklass som i vår subklass som vår basklass. Så vi så överskuggar funktionaliteten i subklassen. Här ser vi inte på något sätt att vi har en arvsrelation. Här har vi bara två klasser bredvid varandra. Så det måste vi lägga till. Egentligen så brukar man göra det med att detta, denna klassen ligger under här. Men kunde ju säga rita den längre ner, men ja, tänkte inte på det. Hade inte plats med det. Men så man ritar det, man brukar ofta göra en pil uppifrån. Och så går den då upp i botten. Och sen här är det en trekant. En triangel. Så där. Så brukar man visa arv. Så checking account är vad account är tanken här. Så checking account har allt som finns här plus detta. Account i sig vet inte om den på något sätt. Det är bara checking account som vet om har en koppling till account. Account har ingen koppling till checking account sen i vår kod. Vi kan bara kolla uppåt kan vi se det som. Så en pil från en klass till en annan betyder att där strecket börjar, den klassen är varifrån klassen där pilen går ihop. Vi börjar där, tror jag. Jag ska bara ha lite vatten. Så då tycker vi implementera detta. Så vi byter vy. Kan se om det kommer gå att köra det här, Tony. I och med att jag inte fick öppna mappen så är jag osäker på att det kommer bli med importerna. Om det kommer funka som det ska. Ska du se när jag pratar om extend? Nej, det brukar jag inte ta upp i kursen direkt. Jag menar, det brukar inte... Det brukar inte direkt komma upp i Python. Jag vet inte om Python inte har... Det var boken. Jaha. Nej. Jag hade inte tänkt prata om det. Faktiskt. Jag brukar aldrig använda det. Nej. Och det är ingenting ni behöver kunna för uppgiften eller sådär. Men då, om ni läser boken, känner ni till det i alla fall. Så det är bra. Så här har vi ett konto. Jag... kopierade koden från förra veckan. Vi har vår privata attribut, balance, name, owner, statiska interest. Vi har withdraw där vi kollar om finns summan vi vill ta ut. I så fall, det har stått fel. I så fall ta minus och returnera den nya summan. Precis. Sen har vi deposit. Där bara lägger vi till på summan.
statisk metod där vi då kunde skicka in en summa och för att se okay, hur mycket pengar blir det här med vår ränta för att testa. Och sen har vi get value som bara returnerar balance. Då det. Så vi skapar en ny fil. Och här skapar vi vår nya klass. Checking account. Kan spara den. Jag har fått några frågor förra veckan om för att jag har skrivit så här i min kod. Gjorde förra veckan. Medan i boken har de det så här. Och vi fick några frågor om varför är det så? Varför gör jag annorlunda? Vad innebär det? Och då är det för att förr i tiden i Python var man tvungen att skriva så här för att man skapar en klass. Sen till de väckte. Och då vet jag inte om de först gjorde att man var tvungen att så här. Och att de sen har gjort om det en gång till så att man numera kan skriva så här. Eller om samtidigt som man kunde skriva så här så kunde man skriva så här. Så det bara ser lite olika ut beroende på vad man läser någonstans. Ibland gör folk på detta sättet och ibland gör folk på detta. Men ingen skriver så här längre vad jag har sett. Det har man slutat med. Men förr i tiden var man tvungen att göra det då. Så funktionalitetsmässigt är detta ingen skillnad från det här. Det är bara olika sätt att skriva det på. Men för att vi nu ska få till vårt arv, då behöver vi göra så här. Vi behöver importera vårt account. Så from source.account import account. Och här inom parenteserna ska vi skicka in klassen vi vill ärva från. Det är på detta sättet vi får till den här pilen. Den pilen. Lägg till när vi har på detta sättet. Så om vi bara har denna koden. Så gör vi ingenting här inne. Då börjar detta. If name. Lika med main. Skapar vi en checking account. CA. Vi börjar köra det. Och se om det går. Nej, den hittar inte. Varför kan jag inte få öppna det i en mapp för? Nej. Vad gör vi då? Vi kör i Atom istället då helt enkelt. Det får vi göra. Just det, och så är det fel. Checking count.py. Så kan vi print CA semicolon 02 relations Python 3 checking. Det är source också. Just det. Ja. Precis. Ja. Så länge så gör vi på det här sättet. Så. Det står ett fel i deposit. Kommatecken.
Så, nu så ser vi det jag förväntar mig. Jo, så ligger det samma mapp. Så här, när vi försöker skapa vårt checkinkonto. Här. Då säger den. Init saknar 3 required arguments. Name, balance och owner. Men vi har inte skapat en konstruktor här. Nej. Men i och med att vi ärvar checking account så kommer den automatiskt använda sig av förälderns konstruktor om det inte finns en egen här. Så därför klagar den på det. Så om vi lägger till här. Vad var det? Checking får den heta. Name, balance 500 och ägare Andreas. Och så kör vi om det. Då funkar det och då har vi ett checking account-objekt. Och nu ska vi då kunna använda samma metoder som finns här. Så vi kan använda getValue på den till exempel. Så vi kör printCA.getValue. Kör vi det. Då fick vi 5000. Så här ifrån detta objektet så har vi allting, all funktionalitet som finns i account. Vi kan göra CA.owner kan vi skriva ut. Och då får vi Andreas. Så all kod som vi nu skriver i vår checking account, det ska vi då bara använda till för att specialisera funktionaliteten till vad syftet med denna klassen är jämfört med då den andra. Så vad hade vi? Vi hade statiska attribut. Vi hade, vad döpte de till? Free transactions. Transactions. Vad får de? 3 gratis, sen kostade. Sen ska det bli en fee som är 50 kronor kan det vara. Så här nere kan vi då nu köra .fee. Så skriver vi ut 50 där då. Medan som vi skapar ett vanligt konto, så vi kör inte checking account med att vi importerar det här. Och om vi nu försöker göra ack, och så här skriver vi ut ack.fi. Så nu tar vi då vårt account-objekt, skriver ut .fi. Då får vi attribut där och att account har inget attribut som heter fi. Och det är då här igen med att jag sa att basklassen har ingen koppling till subklassen egentligen. Det är bara subklassen som har koppling till basklassen. Så därför funkar inte detta. Så den kan vi ta väck igen. Sådär. Så. Nu behöver vi en konstruktor. För vi skulle ju också ha så varje instans av checking account skulle ju hålla reda på hur många transaktioner just det kontot har gjort då, jämfört med de andra. Så vi skapar en konstruktor här också. Init. Self. Men nu när vi skapar en konstruktor i denna klassen, då används inte konstruktorn från basklassen längre. Så nu får vi inte med name, balance och owner på samma sätt som vi fick precis. Men vi kan få det, men då måste vi anropa konstruktorn i basklassen själva först. Så här kan vi köra super.init. Och här kan vi skicka med då värdena som vi vill sätta. Så i denna kan vi också lägga till har det, name, balance, owner. Och sen när vi har att vi skickar med dem till basklassens konstruktor. Balance, owner. Och nu borde detta funka än. Vi kan göra en print här inne för att se att vi är här. Print. Hej på er. Sen kan vi ta den och så lägger vi även den i denna, fast så byter vi hej då, skriver vi där.
Så när vi nu skapar vårt checking account så ska vi först gå in i super, tack. Glöm parenteser efter super. Så ska det vara. Så nu när vi skapar ett konto så ska vi först gå in i denna konstruktorn. Och sen i denna så anropar vi ju förälderns konstruktor. Så då går vi in här och kör denna koden. Så vi testar. Ser vi, först fick vi hej på er och sen hej då. Så då är vi först här och sen går vi in hit. Och det är då tack vare att vi gör denna. Om vi inte har med denna raden, då får vi bara hej på er. Så här nere kan vi inte längre göra .owner. För då får vi att checking account har ingen ägare. Och därför att här gör vi aldrig self.owner lika med owner. Utan det gör vi bara här inne. Men nu har vi ingen som anropar den konstruktorn. Så därför måste vi göra, ha med den. Sådär. Och sen då som sagt ett sätt ska vi då lägga till attributet number transactions. Så då ska vi reda på hur många transaktioner vi gjort. Och när vi skapar ett nytt konto så borde ju den börja på noll. För vi kan ju inte ha gjort några transaktioner innan det. Så self.numberTransactions lika med noll. Och då har vi utökat datamässigt. Har vi utökat färdigt vår klass. Nu har vi då lagt till all extra data som behövs. Så det som är kvar nu, det är ju då att göra överskuggningen här då, att båda klasserna ska innehålla withdraw, men denna ska funka lite annorlunda. Så för att överskugga en klass, det är inte så avancerat egentligen. Det är bara att vi skapar en med likadant namn. Så här inne kör vi define withdraw och self, och här behöver vi då ha amount, var det väl, hur mycket vi vill ta ut. Och då är det ju så. Vi har ju redan withdraw-funktionalitet här. För vi ska ju göra samma sak. Vi ska ju ta väck pengar. Det är bara att innan vi tar väck pengarna så vill vi göra en kontroll av att hur många transaktioner som har gjorts är syftet. Så vi kan antingen kopiera den här koden och lägga den här. Men då får vi ju samma kod på flera ställen. Och det vill vi ju inte. Vi vill ju bara skriva dry code. Vi vill generalisera och allt vad det heter. Återanvända. Så då kan vi använda oss av super igen. Super, den ger oss förälder, ger oss tillgång till basklassen, förälderklassen. Så att skriva super här, det är samma sak som att skriva account egentligen. Vi hade kunnat sätta det med. Så. Tror jag. Typ. Kan testa. Funkar det? Tom funktion. Pass. Owner. Jag tror det är för att jag precis. Vi får så här då. Self. Så. Då funkar det. När vi bara skriver account så det anropar vi det på en klass. Så då skickas det till instansen med. Därför måste vi gå manuellt. Men om vi skriver super. Då refererar det till förälderklassen och skickar automatiskt med instansen. Anropar en metod efteråt. Så här kan vi göra super.withdraw amount. Så glömde vi parentes igen. Och så kan vi göra print på det. Så. Så. 10.withdraw 100. Så vi skapar dem med 5000 så borde vi ha 4900. Borde den skriva ut här. Och så var det fel på balance igen. Men tror du ändrade det? Balance. Men jag glömde spara eller något. Och då fick vi 4900. Så igen kan vi då återanvända. Och här behöver vi bara lägga till det extra med transaction.
fi och så vidare. Men jag tänkte vi kör 10 minuters paus och sen så lägger vi till den metoden. Så kommer vi tillbaka. Så vi kör igång igen vid, vad blir den? 14.12 om 10 minuter. Så är vi tillbaka. Fortsätta. Kör på det. Bra. 10 minuters paus.
igång igen om 2 minuter. Så, 12 minuter igen. Då fortsätter vi. Hoppas ni har lite tid på att smälta arm nu. Basklass, basfunktionalitet, subklass, specialisering av basklassen på något sätt. Förändra. Överskugga withdraw-metoden. Så vi har då withdraw i basklassen och subklassen. Och härifrån kan vi då komma åt basklassen fortfarande. Så. Så där anropar vi withdraw. Men vi vill ju bara anropa den om vi, eller vi vill alltid anropa den, men vi vill ta en avgift efteråt om vi har gjort för många transaktioner. Så efteråt här vill vi väl lägga in då en if-sats där vi kollar om, vi ser om number of transactions är mindre än antalet gratis vi har. Så if self.numberTransactions mindre än, ska man något lika med tecken också eller? 0, 1, 2, 3, nej, mindre, vi kör större än. Self.freeTransactions. Är det det, då vill vi ju ändra på balance. Så self punkt lika med balance minus lika med self punkt fi. Så då att vi tar avgiften. Så det här har varit ordentligt nu. Så frågan hur tänker vi att det här blir då om man har slut på pengar efteråt, om man har mindre än noll. Är det okej att man får mindre än noll i balance som man är skyldig? Eller hade man velat, här hade man kanske också velat lägga in då att amount ska vara fi. Det hade man i och för sig kunnat göra. Man kan lägga if-satsen ovanför. Och om man är uppe i för många transaktioner, då kan man ju här skicka in amount plus self.fi. Det har ju så här funkat. Det har man kunnat göra. Ops på transaction. Tack. Bra. Något self.numberTransactions i init och withdraw. Never mind. Okej. Mm. I init också. Ja. Rolig på att stava. Tack så mycket i alla fall. Bara några läsare. Så nu kan vi väl testa anropa withdraw. Nu är det ju ingen print där inne längre, så vi får göra print. Okay. Return self.balance. Så gör vi.
från 3 gånger. Förhoppningsvis så ska det inte dra någon avgift. Det gör det inte. Men om vi lägger till en till. Nej. Behöver vi lägga till en till. Just det. Vi ökar ju aldrig vår transaktions attribut. Så. Cell.NumberTransactions plus är lika med 1. Så vi faktiskt ökar det. Varför behöver vi ha return i withdraw? Ändrade inte på balance direkt. Varför vi return? Det är väl bara för att återspegla så här, ta ut pengar vid en automat lite, att du får tillbaka pengar. Fast då är det sig. Då får du tillbaka summan pengar du tar ut och inte mycket pengar då kvar. Så nej. Men på detta sättet slipper vi, annars hade vi ju här behövt göra en ny rad där vi gör print ca.get balance. Så bara för att kunna skriva det på en rad istället för två. Så i detta fallet. Men även om det inte är logiskt sett make a sense. Så gör vi så här. Så man hade inte behövt ha det egentligen. Men nu ser vi att vi har 2, 3 transaktioner. Och efter det så drar den också av 50. Och av 50 här också. Så här har vi fått till vår specialisering av ett konto. Med då överskuggning av att vi har metod med samma namn i basklassen och i subklassen. För att vi vill förändra funktionaliteten på den på något sätt. Men då gäller det ju bara via subklassen. Det var det. Det var arv lite snabbt. Vi kan nämna en till sak. Som vi fått fråga om förra veckan. Nämligen 2 understreck. Om jag så här. Varför har man 2 understreck? Och då sa jag förra veckan att det har att göra med arv. Har med arv att göra och ingenting med om det ska vara privat eller inte. Utan det här kallas ju då name mangling. När vi har 2 understreck på detta sättet. Och det är för att vi inte ska kunna göra på detta sättet. Det är för att vi vill stoppa. Vi vill säga att en subklass ska inte använda sig av basklassens metod. Har jag för mig det. Jag hade inte tänkt prata om detta då egentligen. Så nu har jag inte kommit ihåg exakt. Men jag har för mig att det är det. Precis. För att säga den super finns inget attribut med withdraw. Okej. Men då testar vi. Ja, men då bara gör vi 2 understreck istället. För det funkar ju med privat att lägga till dem. Men det gör det inte här. Jag vet inte vad final gör i en POP-klass. Så det kan jag inte svara på. Det funkar inte. Så det vi kan göra. Det här. Ska vi se om jag kommer ihåg hur man gör det här. Print. CA. Det är en dir. C. Print CA. Så. Just det. Ta väck den så länge. Så tänker jag att det ska finnas där. Så vi kan ju använda oss av dir-metoden för att se vilka metoder och attribut som finns på ett objekt. Som vi gör, nu är det nog mitt checking-account-objekt. Och då kan vi se att det finns en withdraw-metod. Men då syftar de på den här CA-klassen. Men så ser vi här i början. Här finns den som heter understreck account, understreck understreck withdraw. Detta syftar på denna metoden. Och det är då det här att vi har 2 understreck framför. Det gör att Python manglar det namnet, kallar de. Som gör att den då automatiskt lägger till det här framför. Och det är då för att, vad ska man säga, dölja det från subklassen. Säga att de ska inte ha tillgång till denna. Den är bara för basklassen. Varför den finns? Vad gör man med den?
Jag vet inte riktigt. Jag har nog aldrig sett den när jag har läst någon Python-kod faktiskt. Eller, jag har sett folk använda den, men då är det alltid bara för att de vill göra det, använda det som privat. Så de gör två understreck istället för ett understreck. För att de vill att det ska efterlikna med den här funktionaliteten som finns i andra språk med att är det privat, då kommer vi inte åt det. Och om vi har två understreck, då blir det ju lite svårare att komma åt saker. För att då måste man ha med understreck account name framför. Så har jag sett folk använda sig av understreck. Men annars, just för syftet med den, har jag nog inte direkt sett kod vad jag kommer ihåg för det. Men det finns, och det där den gör, skydda, ja, döljer i basklassen, döljer i subklassen. Så att vi inte kunde göra på detta sättet. Utan här hade vi gjort då att implementerat med detta. Då hade vi varit tvungna att ta detta och implementera här också. Så det kallas name mangling. Men ingenting vi använder oss av i kursen. Men det svar på frågan var det. Tänkte visa en till sak innan vi går vidare med en uppgift ni ska få göra. Och det är något som kallas abstrakta klasser. Här har vi två konton. Kan vi köra den kanske? Vi har två konton. De har typ samma funktionalitet. Så vi använder ju arv här. För att vi vill automatiskt få funktionaliteten härifrån till denna klassen. Men om vi inte hade velat använda arv, säger vi oss. Vi vill inte ha arv för att vi ogillar arv. Och sen så kanske vi ska göra några fler kontoklasser där det inte passar sig att använda sig av arv. För att vi vill kanske inte ha med de attributen. Och vi vill kanske inte ha med interest. Finns kanske inte. Och så vidare. Men däremot så vill vi säga att det ska finnas en withdraw och en deposit-klass. Det måste alltid finnas i alla konton vi gör. För att vi måste alltid kunna sätta in pengar och ta ut pengar på något sätt. Men vi vill inte ha gemensam funktionalitet. Hur kan vi uppnå det? Jo, det kan vi göra med en abstrakt klass. En abstrakt klass, det är en klass som inte har någon implementation i metoderna. Den är bara till för att definiera en struktur på andra klasser. Så vi kan använda den för att säga att alla klasser som ärver från denna, de måste ha överskugga dessa metoderna. Men du kan inte skapa en abstrakt klass själv. Så ska jag visa det. Nu bor du egentligen de två vara här nere. Och så skulle jag rita denna där uppe. Men det, vad är det man säger? Hindsight is 2020 eller sånt. Så vi kan skapa en sån abstrakt klass då för att definiera, vad ska vi säga, ett interface eller alla konton som ska skapas måste ha denna strukturen. Det måste finnas en deposit och withdraw-metod. Så vad har vi skulle döpa en sån klass till? Ja, då kanske denna skulle heta att bank account egentligen skulle den heta. Vi döper om den till det. Så. Och så skapar vi då en ny klass som heter account. Och så det här ska då vara i italics. Det här kommer bli... Nej. Så. I markdown gör man stjärna för och efter för att göra det i italics. Så vi gör på det sättet. Här ska vi markdown. Stödjer det här klassdiagrammet. Så. Abstrakta klasser, de har inga attribut. För vi vill bara definiera metoder som ska finnas. Så vi lämnar en tom sån där attributlåda. Och sen efter det har vi lådan för metoderna. Och här ska vi då ha, säga att det måste finnas, i varje konto som görs måste det finnas en metod med namnet withdraw och en med deposit. Så då kör vi som vanligt instans. Publikt instansattribut, så withdraw
Och så italics, vi sätter en stjärna före och efter. Och samma med deposit. Sådär. Och så ska det då vara parameterlista och så vidare. Så här ska det vara en abstrakt klass. Så vårt bankkonto ska ju ärva utav account på det sättet. Som vi gör det i kod och sen så säger att vi inte implementerat de metoderna och vi söker skapa ett bankkontoobjekt, då kommer vår kod krascha och så kommer den säga att du måste implementera withdraw och deposit, annars så är inte detta, uppfyller inte det kraven av vad ett konto måste ha för någonting. Och i och med att denna ärver från den, som i sin tur ärver från den, så gäller samma regler därifrån. Och om vi hade skapat en tredje, kan ni se så här långt? Ja. Så vi har skapat en tredje klass här borta. ISK account. Så den ska inte, den har ingenting med dem att göra, men det ska vara något konto, så den måste också sin tur då ha uppfylla reglerna av ett konto. Så den måste också då ha då withdraw och deposit måste vi implementera i det kontot. Så abstrakta klasser har vi för att definiera en struktur eller ett interface till andra klasser. Så alla konton som skapas, de måste alla funkar på ha denna metoden. Annars så är det inget konto. Och detta kallar vi då abstrakta metoder. För att det är metoder utan implementation. Då måste jag bara att det ska bara finnas något med detta namnet. Så vi kan inte skapa ett accountobjekt längre. Men vi kan ärva från det. Så hur har det sett ut i kod? Byter vi namn på account till bank account. Här får vi importera bank account. Bank account. Så skapar vi en ny fil. New file. Abstract account.py. Här behöver vi importera en abstrakt klass. Så vi kör from abc import abc. Och här skapar vi vårt account. Så klass account. Och här ska vi ärva från abc. Det är det som gör att account blir en abstrakt klass i sin tur. Så här har vi skapat en abstrakt klass. Som sagt, vi ska inte kunna skapa ett objekt från denna klassen. Så vi behöver ingen konstruktor. Men vi behöver ju säga att withdraw och deposit ska finnas. Så då behöver vi importera en till sak härifrån. Abstract method. Så. Och här kan vi då lägga till define withdraw. Self. Och här kan vi både skriva pass och ovanför, jag använder en sån här dekorator. Byter en bild. Abstract method. Så här. Så kan vi kopiera den. Och så gör vi samma för deposit. Så. Så nu har vi en abstrakt klass med två abstrakta metoder. Så om vi går till account så importerar vi from abstract account import account. Och så är vi från den här också. Sådär. Om vi bara kör detta. Vi kan gå tillbaka och köra checking account för då arv i arv. Vi kan nog ärva flera steg. Det var precis som i denna bilden. Då har vi samma sak här nu. Här har vi då account, vårt abstrakta klass.
Och från den är vår bank account som i sin tur checking account är från. Så vi är då flera steg. Hade account inte varit abstrakt utan vi faktiskt hade metod och attribut här och sånt, då hade checking account fått dem också. Så då är den från både account och bank account. Det funkar. Man kan också äva på andra ledden så att man har kunnat äva från en tredje helt annan klass av någon anledning här. Men det är väldigt sällan man gör sånt. Man brukar, tipset är att äva från en klass. Ska du äva från fler, äva i uppåtledden, inte på bredden. Vilket vi gör nu. Vi äva uppåt. Vi äva vertikalt. Precis. Så om vi bara kör den koden vi redan har så ska det inte vara några problem. Nej, det funkar likadant. Däremot, om vi nu skulle i account kommentera ut deposit, gör vi. Eller bank account kommentera ut deposit. Då får vi ett fel. Can't instantiate abstract class checking account with abstract method deposit. Så då hittar den att vårt checking account har ingen depositmetod och det har den ju aldrig haft. Men den har ju ägt ut av bank account som i tunt tur haft en deposit. Vilket då har uppfyllt kravet av dessa reglerna här. Men i och med att vi inte har den längre, denna här, då saknas ju den här också. Och numera får vi då ett fel. Och det är detta vi uppnå med abstrakta klasser och metoder. Att vi ska inte kunna skapa objekt av en klass om de inte uppfyller strukturen i vår abstrakta klass. Sådär. Jag ser, vad jag import abstract method. Detta här. ABC, det är en klass som bestämmer vad en abstrakt klass gör. Så i och med att vi vill göra account till abstrakt så måste vi importera den och ärva därifrån. Vilket gör då att detta blir en abstrakt klass. Abstract method, det är de dekorator vi sätter på metoder vi vill ska vara abstrakta. Så vi vill inte ha någon funktionalitet i dem. Utan de är bara där för att säga till subklasser att ni måste implementera dessa metoderna. Så ja, det finns egentligen ingen anledning att skapa en abstrakt klass utan att ha en abstrakt metod i den. För då är det bara, ja, tillför inte någonting. Men med våra abstrakta metoder så säger vi till då att ja, ni måste skapa de här metoderna. Nu har vi deposit och withdraw i båda klasserna. Jag blev lite förvirrad där. Vad menar du med vilka är båda klasserna? Är det inklusive denna? Eller är det i account? Vi har withdraw deposit i account och i bank account igen. Precis. Men i account, vår abstrakta klass, det är ingen funktionalitet. De är inte implementerade på något sätt. Så vi kan aldrig använda, anropa denna metoden. Vi kan inte skapa ett sånt här konto. Om vi gör så vi har en lika med account. Om vi försöker köra detta. Python 3 abstract. Då står det can't instantiate abstract class. Så vi kan aldrig skapa ett objekt av denna utan den är bara till för att tvinga subklasser att ha vissa metoder. Använder du denna för. Så det är tanken att det inte ska göra någonting. Nej, precis. Den ska inte ha någon funktionalitet. Den är bara för att definiera en struktur för andra klasser att uppfylla. Så ett konto måste ha withdraw och deposit. Precis. Det är syftet. Så om vi går tillbaka till er uppgift för denna veckan. Jatsi 2.
Så detta rule, det är en abstrakt klass som har en metod points. Nu säger jag bara att alla klasser som är varför en regel, de måste ha en metod som heter points. Och det är för att det är lite så här, det är lite svårare med lära ut, eller så här, försvåra lite lära ut objektorientering Python jämfört med andra hårdkodade språk eller typade språk. Och något som heter polymorfism, vilket har en poäng i andra programmeringsspråk. Men i Python prövs vi inte om det här som är polymorfism, för att Python funkar redan utan det. Jag kommer prata lite mer om det senare. Men i alla fall, så här säger vi att alla regler måste ha en metod som heter point. För annars kan vi inte, för att i vår kod vill vi ha en massa regelobjekt från olika klasser. Men vi vill inte behöva bry oss om, är det här objektet, är det en regel från same value eller är det en for of a kind? Det vill inte vi bry oss om. Vi vill bara veta att ja, men varenda gång vi jobbar med en regel, då ska det finnas en metod som heter point. Och sen kan vi anropa den. Sen bryr vi oss inte om allt annat som finns i klassen. Det är bara, vi behöver ha denna metoden, point. Och det är den vi kommer att använda oss av. Allt annat bryr vi oss inte om. Och om vi då säger att alla måste äva från vår abstrakta klass, då kan vi veta det. För då vet vi att det går inte att skapa ett objekt av den här klassen om det inte finns en metod där i som heter point. Och det är syftet. Så det är det vi gör här. När vi säger att alla dessa klasserna här, de är från rule, då betyder det att vi kan inte skapa ett objekt of four of a kind om inte points finns där. Men sen vad points ska göra, hur den är implementerad, det är då upp till varje klass för sig i den metoden att bestämma, okej, vad är det som avgör om vi får poäng eller inte, eller hur många poäng. Det är upp till klasserna för sig. Men det måste finnas metoden där. Ja, jag hängde inte med på det sista. Då skrev jag Chris med, eller vi sätter det i parentes, men är vad typ inte. Så när vi skriver så här, då vi, här ärver vi ju vår abstrakta klass. Men där ärver vi inte någon funktionalitet. Vi ärver en struktur, kan vi säga. Vi ärver att vi måste implementera de två metoderna. Men vi får ingen funktionalitet vi kan återanvända härifrån. Men vi måste ha dem. Bra. Så. Rule är en abstrakt klass. Den säger bara att det ska finnas en metod som heter points i alla klasser som vi är härifrån. Så free of a kind, den ska ha en metod som heter points. Den ska returnera hur många poäng fick man om man skickade in ett handobjekt. Tänker jag fel om detta är motpolen till name mangling? Då ska vi se. Vad sa vi att name mangling var? Name mangling använder vi för att hindra subklasser från att använda en metod i basklassen. Abstrakta klasser, metoder använder vi för att tvinga att implementera. Nej, det skulle jag inte säga faktiskt. Här hade man ju faktiskt kunnat, tror jag, vad som händer om vi gör så där och så gör vi, nej, jag tror att den kommer att klaga på detta också. Precis, så om vi testar att göra deposit till name mangling, så gör vi checking account. Vi skapar den. Vi skapar ett bankaccount. Det blir lättast att testa detta. Så. Så kör vi den. Ska vi se, då ska vi ha name mangling där. Då kör vi Python 3 account. Så nu ska vi skapa bankaccount här. Då säger ni att deposit finns inte. Nej,
Jag tänkte annars att det hade varit trevligt om Python hade hittat att detta fortfarande hette deposit. Så detta hade uppfyllt då vår abstrakta klass. Men det hade ju tvingats oss i sin tur att implementera en egen deposit-funktion i denna. Men det gör det ju faktiskt inte, utan här måste den heta så. Nej, jag skulle inte säga att det är direkt mot polen till varandra. De påminner ju lite om varandra. Skulle jag väl säga, för att abstrakta klasser och metoder, de tvingar ju subklassen att implementera en metod. Och det gör väl lite namemanglingen också på något sätt, kan man väl säga. För att om vi har en metod med namemangling i basklassen, så betyder det att subklassen kan inte använda sig av den. Så om den skulle vilja ha samma funktionalitet, då måste ju de implementera en egen version av den. Så på något sätt så båda två tvingar subklasser att implementera metoden. Eller metoder. Bara att namemangling, där får vi inget fel om vi inte har den. Där det är mer att vi döljer en funktionalitet, och om vi skulle vilja ha den i subklassen, då får du implementera den själv istället. Så har gått ju längre tid idag också än vad jag tänkte. Ska vi se. Här fick det. Det var det. Ja, så vi... Tänkte ni ska en uppgift. Fel flik. Ni ska skapa två klasser. Ni ska skapa en rektangel och en kvadrat. Så ni ska börja med att skapa en klass som representerar en rektangel. Så ni ska den ha då två privata attribut. Den ska ha length och height. Och sen ska ni ge den en metod som heter area, som då ska räkna ut arean och returnera den. Sen ska ni skapa en klass som representerar en kvadrat som ska ärva från rektangel. Och kvadratens konstruktor ska bara ta ett argument, som då är längden för sidorna, side length. Och här är då tanken att ni ska då anropa basklassens konstruktor och skicka med då side length till värdena där. Och så att ni ska testa att skapa några objekt för att se att det funkar som ni tänker. Och att det funkar. Och då kan ni testa ändra något, se hur det påverkar. Så att ni kommer överens om hur det här med arv funkar. Jag tror det är väldigt bra när man lär sig objektorientering och så här. Det är då att testa implementera det. Testa ändra något litet för att se bara, okej, vad händer om vi gör så här? Funkar det? Funkar det inte? Och vad innebär det?
Oj, vi i vägen lite. Sådär. Hoppas ni kan se det.
Så, det är den ute. Så här som min kod ut. Kör en rektangel som har då privatattributen height och length. Och sen en area som returnerar self gånger height gånger length. Och sen skapar vi square som då bara har ett. Oj, jag har glömt göra arv. Ja. Rectangle 2. Som då bara tar in i en längd. För det ska då vara en kvadrat. Så den har ju då samma längd som höjd. Så här anropar vi då konstruktorn och skickar in side length som både höjden och längden. Och då slipper vi implementera aria för den finns ju redan där. Jag har inte testat att göra det. Men så här skapar jag tre rektanglar och tre squares. Och så bara slumpade jag fram värden för jag orkade inte bestämma själv vad de skulle vara. Så om vi kör det. Så gör vi fel map. Måste man ha en siffra framför. Så. Sådär. Så skriver den ut. Olika aria jag fick. Och det här, det är ett bevis på polymorfism som jag nämnde innan då. En anledning varför arv är så väldigt kraftfullt i många andra programmeringsspråk, vilket vi inte riktigt har samma nytta av i Python. Jag misstänker att det är många här som inte har programmerat förut. Men däremot de som har programmerat förut och har suttit i statiska programmeringsspråk. Det är sådana programmeringsspråk där i förväg måste vi bestämma vilken datatyp någonting ska vara. Så till exempel här hade vi tvungna att säga att ja, men man får bara skicka in heltal på det värdet. Söker du skicka in en sträng, då kommer koden krascha. För att nej, vi klarar bara av heltal här. Och samma på denna. Du kan inte skicka in floattal heller. Bara, nej, jag måste ha ett heltal, annars så kraschar jag. Det är statiskt typade språk. Python däremot som ett dynamiskt språk. De bryr sig inte så mycket om det, utan den under tiden programmet körs så bara anpassar den sig efter vad man skickar in. Så den bryr sig inte. Så i Python är vi ju vana vid att vi bara kan ha en variabel. Det kan innehålla vad som helst. Och vi bryr oss inte riktigt om det. Utan vi bara försöker köra ett anrop på den. Så som jag gjort här. Här har jag en lista där jag bara stoppat in massa objekt. Jag har inte definierat någonstans att denna listan får bara innehålla rektanglar. Den får bara innehålla squares. Den får bara innehålla heltal eller något sånt. Det bryr man inte om. Det är bara den lista. Och sen när jag försöker använda mig av listan. Då bara anropar jag en metod här på. Och jag bara antar att vad som än finns i denna listan så kommer det finnas någonting som innehåller en metod som heter aria där. Och så kommer jag köra det. Finns det inte, nej, då kommer vi i programmet krascha för att jag försöker göra något som inte finns. Men så länge det finns, då låter jag det, då bara kör vi det. Och det är lite så här det typiskt då för dynamiska språk att vi kan göra detta. Och Python kallar det if it walks like a duck, talks like a duck, then it is a duck. Och det betyder att de bryr sig inte om att det faktiskt är en anka i attributet eller i variabeln. Så länge det finns saken vi vill göra, så länge det finns på ankan eller objektet som finns där, då kör vi på det. Medans om detta hade varit ett statiskt typat språk, då hade inte detta funkat. För då hade vi här uppe definierat att vi ska ha en till exempel då en lista med vad skulle man säga? Ja, vi hade då börjat säga att det ska vara rektangel här på något sätt.
Och fördelen med det då är att i statiska språk är att då vet vi att koden kommer bara komma hit om det faktiskt finns bara rektanglar i denna listan. Gör det inte det, då kommer koden att krascha här uppe när vi försöker skapa listan. Så då kommer vi aldrig få något problem här nere. Så därför behandlar inte statiska språk. De säger så bara, nej, är det inte en anka, då är det ingen anka och då tänker vi inte köra, då leker vi inte. Medan Python bara, ja, men så länge det vi vill göra, försöker göra, så länge det funkar, varför bryr vi oss då om det är en anka eller inte? Bara, lek med det, oavsett om det är en anka eller inte. Typ. Och det är då en stor skillnad mellan statiska och dynamiska språk. Men då finns det något som heter polymorfism som tack vare arv. Och det är ett sätt för statiska språk att kunna ha till exempel en lista med flera olika typer av objekt. Så polymorfism inför lite det här. Ja, men så länge den har det vi vill ha, då låter vi det köra. Och därför att när man då ska bestämma vad en lista ska innehålla för typ av objekt. När vi då säger rektangel här. Då är ju det fina att i och med att square är utav rektangel, så betyder det att square är ju också en rektangel. Så arv är ett sätt för statiska språk att kunna ha flera olika typer av objekt i en lista till exempel då. Det är alltså lite svårt att förklara vad polymorfism är. Lite så här, att ja, men i och med att vi kommer från Python där allting är polymorfism, kan vi säga. Att Python bryr sig inte om vad det är vi gör, vad det är för datatyper vi jobbar med. Så länge det vi försöker göra, så länge det funkar, då bryr de sig inte. Men i andra programmeringsspråk funkar det inte så. Utan därför måste de använda sig av polymorfism för att kunna blanda datatyper på detta sättet. För här har vi ju två olika klasser vi använder oss av. Men tack vare att square är från rectangle, så är ju båda två samma datatyp egentligen, samma klass. De är båda rektanglar. Och detta kallas då polymorfism. Hängde ni med? Polymorfismen känns som att jag ramblade lite här. Så ett sätt att se polymorfism, det är if it walks like a duck, talks like a duck, then it is a duck. Så ser jag Python på allting. Medan i andra språk så funkar det inte så. Utan därför måste vi förväg då säga att detta ska vara en anka. Och på så sätt då, genom att vi har arv, så kan vi få flera olika typer av ankor. Hade vi inte haft arv, nej, men då finns det ju bara en klass som är en anka. Och inte flera. Och då blir det polymorfism. Bra. Nej, kommer inga frågor. Jag är inte klar för idag än, tyvärr. Jag har lite fler relationer. Får vi använda inflikt i våra uppgifter? Jag vet faktiskt inte vad inflikt är. Har något exempel på det för någonting? Aldrig gjort det. Pupi. Name inflict correctly generate pool of synchronization. What? Jaha. Den ändrar böjning på ord. Nej. Det kan inte använda något av för att göra tärningar till sträng. Nej,
Det funkar inte på studentservern. I och med att det är ett PyPI-paket så måste går det bara att använda sådana paket som även finns installerat på studentservern. Och det finns inte installerat på studentservern. Så då kommer det inte funka när vi rättar er kod. I och med att det inte finns där. Så nej, tyvärr. Det kan inte användas av. Ska vi köra en... Vad kan man köra istället? Skriv värdet. Jag vet inte riktigt. Det kändes inte som det var något direkt speciellt eller avancerat man försökt uppnå där. Dikt, ja. Precis. Dikt är bra förslag. Jag förstår inte riktigt vad det är som problemet som ni försöker lösa med hjälp av detta modulen. Ser jag inte riktigt. Kör 6 minuter paus. Det gör vi. Och sen när vi kommer tillbaka så kör vi komposition och aggregation. Och sen får vi se hur mycket tid som är kvar. För då, om det är mer tid, så tänkte jag visa ett smidigare sätt att göra terminalprogram än vad ni gjort tidigare. Så då främst för de som jobbar själva. Men jag tror även ni som jobbar i grupp så kan det vara kul att se hur man har gjort det. För lite annorlunda metoder jag ska använda mig av. Så vi kör lite bensträcka. Fyller på vattenglaset. Och så är vi tillbaka om 6 minuter igen.
Klockan 10 var. Då kör vi igen. Jag kom på till så att vi kan visa polymorfism. Med hjälp av IsInstance-metoden. Den använder vi för att kolla om ett värde är en viss datatyp. Så här har jag skapat en square. Och sen så kollar jag om är objektet i s-variablen då, vår square, är det en rektangel. Och när vi kör det här, då får vi true. Och det är också då tecken på polymorfism. Den här is a, en square is a rectangle. Vad hade vi innan? En bank account is a account. Det är då polymorfism. Att ett datavärde är då flera datatyper, flera klasser kan vi säga. För vi kan också säga att s är en square. Det ger också true. För att i och med att vi har då arvet mellan square och rectangle. Jag kommer på till sak med här formerna. Vi hade en rektangel och en square. Här hade vi kunnat hjälpa oss av en abstrakt klass om vi tänker att vi skulle expandera så att vi vill ha flera former. Vad finns det? Cirkel, pentagram, ja, massa andra finns det ju. Men till exempel en cirkel, den har ju ingen längd och höjd på samma sätt som en square och en rektangel har. Vad har den? En diameter eller radie, beroende vad du utgår från. Så om vi då skulle ha en cirkel också. Och där vill vi också att men alla former måste ju ha en metod som returnerar area. Men vi vill inte ha arv mellan cirkel och någon annan. Så då har det ju passat att vi har en abstrakt klass som heter shape till exempel. Som säger då att alla shapes måste ha en area-metod. Och på det sättet kan vi då veta att ja, men alla dessa tre metoderna, de har en aria-metod. Och alla de tre klasserna är också en shape. Så då har vi en is-a-relation mellan shape och alla subklasserna. Så. Det var det. Tänkte att vi ska gå vidare till med andra typer av relationer. Det finns något som heter komposition och aggregation. Och om vi tänker oss, vi har inte gjort så stora system än så länge. Vi är ofta väldigt små kodbaser med få filer och få klasser och sådär. Men ju större system vi gör, ju viktigare är det med vad det är för typ av relation mellan sakerna. Och då finns det aggregation. Och det innebär att objekt har egna livscykler och de kan existera separat från varandra. Vi kan ta ett exempel som jag är lärare på BTH. Så jag är då en lärare men jag jobbar på en avdelning. Som lärare kan jag bara tillhöra en avdelning. Så det finns ett slags ägandeskap mellan mig och avdelningen. Att avdelningen äger mig jämfört med någon annan. Men samtidigt om min avdelning läggs ner så betyder inte att jag kommer sluta existera som människa. Jag är ju bara en tillfällighet på avdelningen. Så om avdelningen läggs ner eller något sånt, då kommer jag då fortsätta leva mitt egna liv och göra något annat istället. Och detta, den här typen av relation kallas då komposition. Att vi har två objekt som har någon slags ägandeskap mellan dem. Men jag är inte beroende utav den andras livscykel. Är man det däremot så kallas det komposition. Så att komposition är en speciell typ av aggregation. Och det är när vi har ett ägandeskap och jag är beroende av livscykeln. Så om det var så att om avdelningen förstörs eller läggs ner, då hade jag dött. Då på grund av det, då hade vi sagt att den komposition där. Men nu är det inte så. Ett annat exempel är att ett hus kan ha flera rum i sig. Men ett rum kan ju inte existera på egen hand. Ett rum är bara ett hus. Och förstör vi huset, då kommer ju även rummet förstöras. Så där har vi en kompositionsrelation. Och ett rum kan bara vara i ett hus. Samma rum kan inte vara i flera hus.
Så komposition är aggregation, men aggregation är inte komposition, säger man. Därför att båda har ett ägandeskap, men aggregation, då har vi separata livscykler, medan i komposition, då är ett av objekten beroende av det andra objektets livscykel. Då förstörs det med den. Det finns en till typ av relation som heter association, och då är det att det finns inget ägarskap eller någon livscykel. Om vi fortsätter till då husexemplet, så om jag har ett hus och en av er kommer på besök och hälsar på i mitt hus. Det finns ingen ägandeskap mellan huset och er. Ni är bara där på besök. Ni kan interagera med mig och huset. Men om huset förstörs så kommer fortfarande ni leva vidare och göra andra saker. Och det finns inget ägandeskap. Då kallas det association. Det är bara att man interagerar på något sätt, men det är inget ägandeskap. Så om vi... Ja, vi kan få ställa den. House.py. Så hur vet man om någonting är association eller komposition eller aggregation? Det är inte alltid så lätt att veta. Det är ofta så. Speciellt när man ska planera kod i förväg. Då när man ska, vi ska visa på diagrammet sen hur vi ritar upp detta. Men ofta så gör du ju klassdiagram i förväg och då ska du planera. Okej, vilken typ av relation ska det vara mellan denna klassen och den klassen? Och det är inte alltid så lätt att veta. Men några saker man kan försöka se det på, det är delvis att när vi skapar ett nytt objekt skickas det andra objektet in i konstruktorn. Skickar man in det eller skapas det nya objektet i konstruktorn? Om det skapas i konstruktorn, då är det troligen komposition. För då finns det ett starkare samband av livscykel i och med att det skapas i det andra. Medan skickas det in, då tyder det mer på att om det här objektet det kan leva kvar utanför det andra objektet, så då är det troligen aggregation. Så vi skapar en klass som heter house. Och den har vi en konstruktor. Det här blir bara lite pseudokodande. Så här inne kan vi då ha rooms som är en lista. Och så ska vi skapa en klass som heter room också. Klass room. Vi bara kör pass. Vi tar den funktionaliteten för att visa detta. Så. Så här inne skapar vi rummen på detta sättet. Då tyder detta på att det är komposition. För när vi skapar ett nytt husobjekt, då skapar vi samtidigt rummen i det objektet. Vilket tyder på att dessa rumobjekten här, de har inga egna livscykler utanför husobjektet de skapas i. Så då borde det vara komposition. Om vi däremot hade skickat in en lista som är rooms, så vi hade gjort så här. Och sen hade vi utanför rooms house är lika med house. Så här. Och jag på detta sättet istället, då tyder det på att det är aggregation, för att vi skapar husen här ute, vilket antyder att men de har egna livscykler. Sen skickar vi in dem i huset så att de interagerar fortfarande med huset på något sätt, men de existerar fortfarande utanför. Så då tyder det på att de har olika livscykler. Att förstör vi huset så kommer rummen fortfarande kunna finnas kvar. Och då tyder det på att det är aggregation. Men det är inte säkert att det är så. Men det funkar bara som riktlinjer. Ett annat sätt vi hade kunnat veta det på, det var om vi jobbade med dekonstruktorer. Så det här är en konstruktor. Den använder vi när vi vill skapa nya objekt. Det finns också något som heter dekonstruktor som vi använder när vi vill radera objekt. Så här har vi ju skapat ett hus. När vi kör delete house, vad händer då? Jag vet inte. Troligen vet inte ni heller det. För att vi förstör huset,
Men om vi då till exempel har, om vi gör på denna versionen istället. Vad händer med objekten vi skapar inuti detta husobjektet? Kommer de förstöras? Eller kommer de bara leva kvar någonstans i minnet flytandes? Vad händer med dem? Och det är där man kan ha dekonstruktorn för att definiera vad händer när vi kör delete house. Så då har man kunnat skapa define del. Så här. Så då kommer denna metoden anropas när vi gör det här. Vi kan testa med en print. Print, hej då. Så kan vi göra en print här ute först. Print, hej. Och det här borde inte vara något fel, tror jag inte. Så då först skriver ut print, hej här. Sen när vi kör delete så borde den gå in här och skriva ut det. Python 3 house. Precis, så kan vi först ut hej och sen hej då. Så vi hade haft dekonstruktorer i våra klasser. Det hade vi mycket lättare kunnat se om vi har komposition eller relationsförhållanden. För här kan vi se då, om när vi förstör hus, gör vi delete self.rooms. Ja, men då dödar vi ju, vi förstör ju alla rumobjekten då. När vi förstör ett husobjekt, så då är det komposition. Medan om vi inte hade gjort det, utan vi hade ju gjort något annat. Då tyder det på att nej, men våra rum, de får leva kvar efter vi förstört husobjektet. Så då är det aggregationsrelation här. Men det är ändå pyttes ett dynamiskt språk. Och då är det väldigt sällan man behöver en dekonstruktor. Utan Python sköter ju ofta det själv med sin garbage collector som går i bakgrunden och raderar saker från minnet när det inte används längre. Medan sen hade vi haft ett statiskt språk. Då hade vi varit tvungna att göra detta själva. Annars hade vi fått minnesläck och saker hade varit dåligt. Så hur ser det ut där? Nu har vi ju arv uppe på tavlan här. Men det skulle vi inte kolla på. Vi skulle kolla på komposition och aggregation. Får vi radera detta fina mästerverket. Sådär. Sen säger jag ändå, kan du ge exempel på vad det används i system? Att vad används i system? Komposition, aggregation eller dekonstruktor? Skriv komposition, aggregation eller dekonstruktor, vilket är du syftar på. Alla tre. Komposition, redan nu i uppgiften i die hand, där har ni en relation mellan dem. Ni skapar ju tärningar i er hand och era tärningar lever ju inget liv utanför er hand, kan vi ju säga direkt. Vi betyder att det är en kompositionsrelation där. Så fort man har ett objekt i ett annat objekt, då är det association, komposition eller aggregation. Bara att jag inte sagt det tidigare. Så det används hela tiden, använder ni det. Dekonstruktor. Bo helt vad det är för typ av program man gör. När man på något sätt inte litar på att Pythons egna minneshantering raderar saker åt den. Då behöver man skapa en dekonstruktor för att manuellt radera det. Så det är väl mer om man gör saker med större datamängder, att man har mycket data man jobbar med. Eller om man till exempel skapar bilder i koden på något sätt. Och sen så vill att de ska raderas samtidigt på hårddisken som du raderar bildobjektet i programmet till exempel. Då kan du göra det från dekonstruktorn att du raderar den på hårddisken. Typ, till exempel. Men om vi skapar vårt hus och rum, så vi skapar house. Och vi skapar, nu kommer det precis i
lyset där. Flytta oss lite. Och bryr oss inte så mycket om vad som finns i dem för funktionalitet och där. Vi vill bara visa upp relationen, tänker jag. Men vi kan ju sen ha vår kan ha vår rooms. Här säger vi nu då att rooms ska vara en lista med rumobjekt. Och då vill vi visa upp typen av relation som finns här. Så, om vi kör med kodversionen där vi skapar listan med rum in i klassen så att det är komposition. Då använder man sig av en liten stjärna. Sådär. Så då visar stjärnan vem det är som äger den andra. Så här äger husen, äger rumobjekten. Men nu glömde jag bort det. Nu ska vi bara dubbelkolla lite snabbt. Om det är ifyllt eller oifyllt. Precis. Så när vi har komposition, då ska vi ha en ifylld stjärna. Svart. På det sättet. Ikluddad. Medan som det är aggregation, då var den som den var innan, att den är ja, vit genomskinlig. Så vi använder stjärnan för att visa vilken klass äger den andra. Så hus äger rum. Och om det är så att rummen kommer att förstöras när vi förstör huset, då ska den vara ifylld. För då är det komposition. Och annars är den ogenomskinlig. Eller en genomskinlig vit. Så är det aggregation. Inte bara det. Utan man brukar också skulle visa upp kardinalitet. Vilket betyder hur många objekt kan finnas i varandra. Så hur många rum kan Hur många rum kan ett hus ha? Det är väl typ egentligen ett hus måste ju ha ett rum, annars är det inget hus. Så då säger man en etta. Och sen punkt, punkt, punkt. Om vi vill sätta en range, så vilket vill att hus kan ju ha allt från noll rum till jättemånga rum. Vi kan inte definiera riktigt hur många rum ett hus kan ha. Så då sätter vi stjärna. Vilket betyder att ett hus kan ha ett till oändligt många rum i sig. Och sen kollar vi på andra hållet. Hur många hus kan ett rum tillhöra? Och nu i och med att vi hade komposition, vilket betyder att ett rum kan ju bara tillhöra ett hus. Så då skriver vi bara en etta här. Så. För att ett hus kan ha ett eller ett annat rum och ett rum kan tillhöra ett hus. Så det är då på motsatt sida visar man kardinaliteten. Och det var väl det. Hade jag skrivit upp något mer? Nej. Det är komposition, aggregation, association. Hur man visar det, man bara drar ett streck. Så det. Association. Då har man ingen stjärna, men man kan fortfarande ha kardinaliteten då för att visa hur många.
Så, jag hinner inte visa det andra. Känner jag, så vi skippar det. Vi kan kolla på klassdiagrammet en gång till, lite snabbt. Abstrakt klass, rule. Från den ska vi äva same value rule. Så tanken att alla dessa här med klasserna ska använda sig av den points-metoden. Så points ska räkna ut hur många poäng man får baserat på värdet den skapar med. Så när ni skapar ett once-objekt så är tanken att ni ska anropa också då konstruktorn för same value rule. Och där ska ni skicka in då värdet 1 och namnet once. Och sen ska då points här ta handen man skickar in, räkna hur många value, alltså 1 då, finns i den och returnera poäng baserat på det. För twos så ska ni då här skicka in värdet 2. Och då ska points räkna ut okay, hur många 2 finns det i handen. Och 3 och så vidare. Så ska den funka. Nej, det är väl typ det. Reglerna här. Det finns nog om ni vill ha mer förtydling på poängen och sånt. Det står också här nere. Står det till exempel att free of a kind, så står det att om man har 3 of a kind så ska den returnera poängen som är summan för alla 5 tärningar. Och sen finns det för de andra här också. Har ni några frågor på det? Annars så är jag klar för idag. Nej, ingen verkar skriva. Då säger jag tack för mig. Och så kommer ni se Marie på onsdag som då ska prata mer flask med er. Ja, och det. Så jag kommer lägga upp en annan länk till på onsdag då, som för hennes Zoom-rum som ni kan titta på. Ja, då säger jag tack för mig och så ses vi på måndag nästa vecka. Hej då!